Tack. Jag kan också ta en. Hej, Gustav. Ja. Åh. När kom du hit? För inte så länge sedan. Tack, Gustav. Vincent. Ja, Loa snackar mycket om dig. Jaha, vad har hon sagt då? Att du bor här året runt. Ja. Ja, precis, det gör jag. Blir inte det ensam? Jag tycker det är skönt. Ja, jag förstår det. Ibland kan det vara skönt att slippa folk. Ja, ibland är det rätt trevligt med folk också. Kom så går vi dansar. Du ramlar inte nu. Nej, jag vet inte. Det verkar vara lite kallt. Svikare.